Åraskiftet för självande att snikva sig om till åtråkande och ser aktuella mål som snurrar sig om Ryssland och okkara samstarv, samhandel, fiskevaje samstarv vid Ryssland. Kvärt är det rätta att göra, vad skulle vi göra? Och jag har alltid att det är höstligt att börja vid Åtna skåle, landstorsmannen och i fiskevinnemålen. Hvordan grundgjøver to fire at følger og i det har valgt ikke at sette tiltøk i verk som kunne skrive handelen og samstarve annars ved Russland. Hvordan grundgjøver to fire tog? Hej Brynhild, grand og grand dagen til død. Følger, vi har som landstyr helt fra begynnelsen har sagt at vi følger sette tiltøk i verk og at vi følger fylger Vestrøm. Og vi har sånn det brukt og synes jeg tog på at jeg kommer til. Men vi har nå finnet en himmeldarlov. Og vi er i fer vi er gjøre kunngjørende som skulle sette til tiltøkene i verk som ES har sett i verk, eller som Vesterøymen har sett i verk. Så vi är ju fair vi att göra det här och det som landstyret har sagt helt från början och som vi håller fast vid och som vi nu är fair vi att göra för. Men här är två sättningar och två som är samtidigt som säger explicit att inte tilltag bosättas i verk som ska handelen eller fiskevaje samstarv. Det passar inte att inte tilltag måste handla det ständigt att man inte som ska handla vid matvaror. Og at vi ikke skulle skeie okkara fiskevinnesamstarv. Det er også fullt ut tråd vid det som ES har samtidigt. Det akkurat de samme tingene, de samme undantøkene som ES har gjort og tar med pakken som ES har samtidigt. Så det akkurat den samme linjen som ES har lagt. Vi så att ES-land som sätter sanktioner i verk eisen i arbeidet hardt for at sätta avmarskingar i läs som ska till själva eisen. Naga marsk har to et personlig marsk fire när du sier nå ganger det ikke mer det helter du eier vi hva hender i Russland tar du just til å støve opp altså i Ukraina mener vi hade en torr för spårningar svära och I halvtid att det är synd ringt att svära jag vet vad det följer här inne men vad följer du här det är viktigt att vi tar och vid styra en land eller ta I vid skulle göra att vi huxa mer än till stövna bort här och nu är alltid att det är viktigt att vi har ett långt perspektiv att vi huxa kvärt är det rätta för förjar inte och det var I halvtid av höjden så att ta och I stövan uppuska som hon bort nu så vi kanske inte alltid här att vi täcka till rättaste stövna. Lika som att vi inte får det rättaste mynten. Så vi börjar lätta krutche att ta en stöve om det. Nej, det gör vi heller inte. Och vi fair vi att sätta tilltugverk. Så vi fylja till som Veström gör. Björn Samuelsen, det inte I läge att förjar, lutlo förjar, hålla sig till ter sanktioner som ES har sett I verk? Alltså jag har alltid argument om att de har varit jaunva och ett gott argument. Men jag har alltid att vi skulle minnas till att tycksrutt I Europa och att ta som har varit åttan välta över eller negativt I en krigstøv berslags till. Bomberna bräste inte öron I okkon här som vi sitter hett och fjolt och dricka kaffe. Men det ett krutch som sjönde först och främst gång fisk I Ukraina men det snurrar sig sannligen om ett avlopp I Europa av folkare. Och allukal gänga vid alla tøyna och tåsa som om att ja, men nu måste han sätter och det måste räcka och utflyttning och da. Det som halder sin tragisk på nu Brynhild, det det att utflyttningen till Ryssland som vi har vuxit helt explosivt så gärna Ryssland härstog Krim-halvåten. Eisen undertyckare regimet. Eisen undertyckare regimet. Han utflyttningen som blev till en fjärde utflyttning för förra. Han långt via steg upp. Tog att man färdigt utflytt till kruks här I land. Och tog vinnande stora mån själv eisen I färdigt. Kvitt har cirkulit. Och det som särskilt tog att
landslagsmyndleikar ikke beina ved en krutjebreit og samla flokkene for ut ved ena rødt, stå økst ved økst og søtte. Jeg skal bare si at det er nå får vi at avvikla samhandling med Russland. Vi godtager ikke at neger okker hans personal løper et annet land i Europa, punktum. Og jeg har vist, og jeg vet Brynne, det snakker ikke lunch nå, men jeg vil gjerne vise en parallell til Slovakia. Jeg vet ikke om jeg kan høre det fortsatt i Hertog og BBC i Gjørskvalde. Men det er altså et land som 100% av oljen kommer i Russland, og 40% av gassen, og det er 100% avhengig av Russland, ikke mer enn vi der. Og sånn det sier at vi kunne ikke sløtja for gassen i morgen, det ber slik til, men bådskapen greier, vi skulle avvikle det, vi skulle borste for oss når vi fikk alt hva vi kunne for å komme på 7 år samstånden. Så langt krutje. Axel V. Johansen, du hever i senastene vært øyla gavmildra bruk av ord som etikk og moral og vire og samviska og så. Men når hever etikker og moraler nærgrant og være hardt valuta til det kommer til hante? Till det kanske vara för lite, men det är inte evigt om att vi kan se akkurat de flesta som är inne här på det har inte uppleva att ett land i Europa vill låta ett annat demokratiskt land och var det mindre bombar och sånt och samman och i Europa till vi kör akkurat ut i nej. Och att man kanske dreper osäker för kvanta är så inte. Så det är en helt nytt stöva och det är inte evigt om att här öja vid i förrän väldigt helt korrekt ut. Nu var ju brettan under morgon samman vi 5 Vi var 5 i Åtlandsnämnden. Vi var halvan timme här på en. Och då slog mig att Anna vid det var på att ungen hej nämnt Ukraina i norr. Det så tas av om det var om först ska fiskevinnen. Inte Ukraina. Om först kan uppstottning, inte Ukraina. Om först kan boskap och inte krutje Ukraina. Det så jag vet är bliven nästan lyckas själv. Det krutje. Det var en känd med så säger han 17 hönspartiet at trutje pastor i en krutje til de som fremjar krutje, til offrene og til det lykkes av. Men jeg må spørre det, du jo si det som lagmaver og i to samgångene her i handelen, han tog ordentlige fer av seg. Russland herstod Krim i fyrstans, bryr i krutje, Ester og Ukraina samme år, anstøvende ble myrd eller fangsla, og alt det som prester eisen her riksa i opp, og det gjør det ikke. Du kommet til en nødja støv i at han nå til store innrasene? Ja, jeg vet ikke om det var rett at man ikke gjør det til. Hva gjør det tid for at avmarska handelen til vi Russland? Vi kanskje vet, eller samgående som vi er, just nækka for at avmarska handelen ved Russland. Hvis vi støvene er helt under nå øyer vi til å gjøre nækka. Helt grøyt. Så bare takk at handelen... Så at marsket her er full alltså inras och är fullt till ett helt land. Inte bara man äter och lyser det bort av. Nej, det vill säga att det är marsch, men det är inte det som händer nu och jag tar fast. Enkla då att du inte gör det mer att ha vi borde kanske göra mer. Bäg vi till som händer ta under alltså vi hänt under Putin och Iceland trutcher på en. Men Iceland här är vi halt jag teacher en så också också själva teacher en vad vi lägger rätt en en ohäpna kurv till russisk kurvan att ha en uppåtning. Men nu är präster inne i anaka vi virus etikje och 90 etikje. På en av vägen att man krutcher brasta. Ta var vi ute och sett att vi att stäcka alla samhandel i Ryssland. Det var en samhandel att stäcka över och det var kanske först och främst virus etikjer. Så det var rätt moraliskt att göra. Så igen det har finns upplöst att handeln stora mot stäcka över. Bäge till några fyrtåkar valsta stäckan och till att några era fyrtåkar inte släppa handla vid Ryssland det blir till i löten. Så säger prästerna om man inte tar stöv så kan ösnen kosta. Och Ryssland har 90 att kött med handeln stäcka över nu. Det är vi inte tar stöv om handeln med Ryssland kan gott varpa negativt ljus av Ockom i Västerheimen och tror att det ösnen kosta. Så är det bäge vi etiskt och 90 etiskt rätt att stäcka samhandlung med politiska sjöje i Ryssland. Vi skulle röna halta god och sin rotanfyrisen här. Inte att Theodor är inte god, men han är präster. Men åtne, allt detta som tyner kollegor gammal och i anstövet oss om vire, om etik och om moral, har vi det slett engagerat vi tog någon hötte och jag är någon tjafakaflöschen att det kommer till den här samhandeln som vi tar. Jo, och i munnen hade jag moral och etik plats. Det är han. Och kvar är han men och kvar är han och sammanhang. Men det är höra dessa politikerna som stannar här och säger
Bjørs snackar om att vi är utanvälta. Landstyret hever nu för det första för Jögnforsen lov och Heimeldar här som förjar aktivt har tagit stöve till att göra näga till det krutche hem. Men är det inte bara fikeblad? Det först för det händer förjar lagt in ju 4 för över gör samtidigt som säger att förjar skulle vara neutrala. Till fakta. Så säger Axel Östen att vi tar en öliga stora våg vi lägger allt ut av russiska kurvorna, att det är ut av russiska kurvorna och att vi inte tar hur säger du, inte tar stöv, men först där är vi har en samhandel med Ryssland i det, ja. Men för samhandel med Ryssland i det är en transaktionssamhandel. Ryssar har bruk för en vara, tar bestillande förjon, vi fortäljer dem hur snägt hon kostar, tar flit och pengarna och vi sänder dem varorna. Är det inte handelsösnar som man alltid är en transaktion? Nej, det är inte alltid. Hvis du får det hit efter det som andra land har gjort, till dömes Danmark, så har Danmark investerat mellan 45 och 100 miljarder i den russiska marknaden, tar fan in att den russiska marknaden vid fabriken, vid virksjon, vid företagen och skapar en marknad här. Förr ska företag ha inte investerat i Ryssland, ryska företag ha inte investerat i Sverige. Vi har tog inte till riskerna som andra land har och vi kunde tog gott stäcka tog samhandeln här ute faktiskt. Och han är de facto stäcköver. Samhandeln med Ryssland är de facto stäcköver. Du får inte melda det ut så. Att vi som politisk skipan har nämligen skilt till att leta horar upp. Vi vet inte, du varst inte, jag vet inte, hur heimen för sig om 5 år eller om 20 år. Och det kan gott vara att den russiska horen tar öppen är näka som vi har bruk för. Förska företag är i arbetarfotlar och här har träckt sig ut. Det var ganska krossar ut. Det var inte gott. Men det är viktigt att vi som politisk skipan inte färre in att lucka horar. Vi såg Nils Sverige hur så får horar i verkligheten är öppnar för förskom våren för turism grundare och lockar välfärdssamhället. Vi inte till dömes inte vid och jag för de vet det här var en slide som Heine ju skårde inte visste men Heine tog oss rätta med. Han har ju inte så Nej, jag ska förklara det kvastentor att vi slide det är förrän blev jag så spurter kvön man yngste tattare samstarv vi. Och här var det flesta som valde Bretland. Passar det inte? Ja. Bretland. Och i det, eller var det Jar? Nej, det var Jar hade bestämt. Ta hej den stora bretska rasen ITV som blev satt av stålen, som har motverkat BBC. Ett rävliga kritiskt inslag om färger. Så snur sig om att landstyret, alltså TU, har löft och i hesar stövene 11 stora russiska fabrikstrålar in i brettstöket, det så kallade laseröket. Att fiska det är ett seröke som breddar uppfattas som så ut. Hvis vi inte vi brettskom brillon. Att fiska mera fisk än breddar här var löv till och det var kvitglöande rasan till det. Just du inte riskerar du inte vi att hålla så fast i att det ska vara business as usual vi Ryssland att låta det när åter till Bretlands. Är det inte en risiko? Det är kanske alltid risikor i atlanturismen ger, men nej, jag med inte att det är något särskilt stor risiko. Det bretar vita gott att seröke är en skipan här som färjar har suveräna rätt att agera i synonöke och bretar har suveräna rätt att agera från synarsuge. Det blev så sagt att tekniskt sett är det i ordning men moraliskt sett är det inte i ordning. Ja, här är vi så osamder, vi bretar. Så det är moraliskt i ordning. Det som vi gör är i ordning, vi gör det i tråd vid det som ett land i Europa är samt om att göra lötene. Vi är nu i färd vid att implementera de första 5 packarna som ES har implementerat. Och vi kunde kanske glädjas om att ES är väv i en satta packa nu. Och det kanske begynner att visa att inte mer vilja från Europa. Här står det att de vilja begynna att arbeta vid att
reducera avhängigheten av olja från Ryssland. Och det är fantastiskt. Ja, men Nord Stream 2, han stora gasledningen, hon lägger ju lucka på en vägen, så det passar inte helt om man Vi betalar och det är 5 miljarder, eller Europa betalar det är 5 miljarder om dagen till Rysslands för olja som de köper från Ryssland. Så det är fantastiskt hvis vi begynner att räga det. Bjørst, det ikke som landstorsmæveren sier i ordan at vi agerer på hendamaten og passer vel og på at her avtalene, som man sier, vi har rett til å sende skipene, det russiske, inn mot Bretskon øke, eller inn i Brett øke som de har oppfattet det? Det som Ødland gjør i sin krøyne til at de røyner eisene velger sin egne avhamal til et avvis marsk. Og jeg halte det mest avhåvert en patchen til EST som satte som kommer nå her de færre avvikler innenfor holdt og olje og gass. Nå nevnte jeg Slovakia og Jania, så det er noe som for å reke olje hardt ES-landene, og her tar man så eisen man skal ikke undertøk for de landene som 100% avhengige av Russland, så de får langt skåp bra. Och här har alltid kanske alltså det är center det är inte så enkelt Brynhild men tagar vi till döms Ryssland som ju Ryssland väljer 2014 att bojkotta ES-land ju nog att de inflyta mätvärder, sälja lamporna, fiskavör och nekva mätvärder. Och det tagar som norra Ryssland och på i sättning. Ryssland vill ta rakt. Det är bara makreller, lotten och sill som det är utflytt i stornöknen till Ryssland. Det är en parallell till locken. Vad gör Ryssland så? Ryssland får leda ett örn marsknavn. Så kommer vi se att vi gör vi spett här. Ryssland är i EFTA. EFTA har frihandelssottmål vid 90 land plus sottmål vid flera land. Det var ett framme till Nils igen. För jag har möjligheten. Och undan för den samgånga Brynhild plus näkare hvis vi backar sin långt att det rönt och hås allt att bruk nekva orsko på röjna släppa på i EFTA. Det är röjligt tropult. Vi släpper helst GPS samstar det blir till till vid Parsta Danmark. Men EFTA vill inte ordentligt ha vakon och till eisnäka vi ska inte förlängt den till men det handlar eisnäka om att vi detta ofta ner med några stolar till vi det är inte fullt integrerat Parsta Danmark och vi till helst självstöd land. Så vi tar några avbjörngar till att finna nya marknader för förjar är så redan nek troplare än det är för norra och Island och ES-länderna. Och kanske vi inte göra någon kvitta som kanske Nils vara sinter in i och att det ska mer energi till att ja och det främja sig av det är näka som måste rätt fram nu och jag har sagt det är ting som rör på till för det. Det är att det är så särskilt att söka hur så lågt vi prioriterar den här utanrikspolitiken som hoxar längsikta. Alltså som hoxar till dömes nu. Ta i krutchebryter ut så att du får löck med över schema vi utanriksrören kalla flockarna scheman minst ena från vikna. Formännar ta så om hettestövan kan göra vid. Vi skulle stanna här helt inte Axel och säga hetta samgångar gör allt ska efter heter ödelat. Heter inte pettela. Och det är det inte en öliga vajkstöva och kjelstöva vid allmänna förjarstand och nu här i anstövan och samgångar är så långt från kvar så tojande mål globalt. Det är alltid kjeligt att vi inte kunde blåsa samt men det är trygg vi inte att det är så öliga längt i mittlagen helter. Det är öliga samtidigt vi björst om att vi som land felags har ett längt sikt. Det är öliga tutningar vi inte för oss som land. Så det är samtidigt vi. Ja, alltså så vi tackar alltid trots för alla anstående alltså han parten som är samtidigt. Alltså det sektioner som är det första 5 ES-packarna till samtom, det ska sätta i verk. Det är inte samtom, till där man tar fyravarde vid möda restriktioner som kommer nu så kommer det räcka och det som är nu börjar vi se lägga för en ägg i en kurv. Vi har hade 23% av äggen i russisk kurven är en krutchebrasta och det är också vanta mycket. Till att ta brettan mark så har det mer än en affär. Jag hade trott jag när man säger ja men om vi stäcker samhandel med Ryssland kan för Ryssland så göra. Om vi stanja förskra havner för russiska fiskskipon för Ryssland så ser jag fiskvänner samsar upp. Det var liksom spårningarna som var här på att man sätter till fätan att tyvärr så bestämmer Ryssland Putin Ryssland att kanske Openlös så Putin så bestämmer i förrjun. Vi måste etika Putin för att göra och reagera så. Och testa över och jag kör väl. Eller ser du rent faktiskt att det är trujerier som har varit gång till Barnes som bestämmer förrjun. Är det som isligger med linjen där till att se? Jag kan att landslagsmäka så svär på det för det inte säga. Du måste sagt det. Jag tar inte som säger. Jag säger man öliga bench för politiskt, hur så Ryssland för reagera alltså om vi agerar, hur så motreagerar så Ryssland. Det tar man i bench för och det är ju vara så läs.
Och tror jag vill lära att för det första inte jag sätta för en ägg i en kurv i en land som har diktator som en diktator som har i Ryssland till och med rätt. Nummer 2 vill jag göra det rätta. Och bäge virusetis och jag vill göra det rätta i så för dem. Det är samfördom, men Iceland kommer nyttigt etiskt så är samfördom och på sikt. Så är det bästa för förjar. Akkurat spurte du om förringar inte större samstarv stora Bretland. Vi har ESR, vi har USA. Hvis vi vet nu inte skönliga och helt tydligt, alltså tona rött flagg, standard rött och sojende. Hur ser vi också samstarv så framöver vid ES, stora Bretland, USA och resten av Västtröjen? Det har sagt här att vi har samtyckt dessa 5 ES-sanktionspackarna. Vi är utra vid ES. Det är den påskapen eisen lögmaver röjner att bo ut nu tar vi till att ringa press globalt. Om ES... Ringa pressen globalt. Här har vi hoa sparska center efter 24. Den senaste grönen som finns en nekv hit och vi nekv citera grönen från 22 april som Sjure var upphav till. Han borde finnas alltså, sparsk och skinna på en. Ja, Sjure sitter här, men nej, han sitter här, han sitter här. Men jag har alltid rätt att lägga ett rond och han inte kan svära atter. Han skriver läsare bra. Han har grön kanske, men jag har ju eisne lise allt sjå presse, och det är i Tyskland, det är i Bretland, det är i Irland, det är i Danmark, det är i Norra, det är alla möjliga ställen. Men låt mig spela så här. Om ES och i morgon säger att fiskevinna och fisker medvörer vara sanktionerade. Fyllt jag tid så eisene ES och i morgon om tävere? Ja eller nej? Den støen som vi er i nu att vi fylja och vi har erklärat att vi vill fylja Västström vidare parter av Västström någon och tillfära vi ösni att vara en bröting kommer ut av sanktionen som man ger. Om tervera akkurat här som underland gera, det tar inte stanna här och säga. Underland har öll och i samband med de sanktioner som är jögna för där görs sina egna regler och sina egna tilläggar till de sanktioner som är jögna för där. Så du ser inte ja till om ES bojkottar fiskevinne samstarv och fiskeutflotning så klarar vi det inte göra det. Jag gör måna är alltid att vi skulle omöjligt uppse akra fiskevinne samstarv i Ryssland. Vi har en skilte att omsitta till fiska tillfånget som är i Norrhövon samman vi tajmon som agerar i Norrhövon. Hvis vi inte gör det så kommer vi riskera att det blir pura åskipa av fiskeskaper, att det blir fiska i allt vad käckvel, så att den generationen som ska leva av tog tillfången om några år, slett inte göra livet av. Så det vill det vara en pura oansvarlig position att titta, efter min titta. Så utan mån till om ES sätter ter sanktioner i verk så är det inte fiske varje avtalan som är uppsökt. Näga marsk 4 när och i hon är uppsökt, alltså är den reella linjen chatt här och landstyrningen är det yttergas och allop i Ukraina eller ett taktisk atomvapen som är den reella linjen? En trobespurninger och att en spurninger som är färdiga välja inte konkret att svära på. Tog att i Massia är inte 100% avklarad i hver hanta linjen är. Det kan gott vara att hon är, jag vet inte om det är för, det kan gott vara, jag vet det inte 100%. Du får komma rätt i fokus i värre öliga nekva avlängarna av hvis det kommer skala och fiskvinn samstarv med Ryssland. Avbjörnsen är bara man har inte fokus så länge till avlängarna av att bliva Lukas som stittla sig skriva syna och i sövne och i hästen. Det är en krutch. Kvara och nej go till att tysk skip lov i kaj i förrjun om vi var att ören världa bara det ungen. Det är en krutch och jag har alltid åt miskilt med sån helt ett hos mig vi skulle utanvälta. Jag säger att det ber inte till att vi är ju en krutcha. Och till slett ungen vi om att vi hittar efter utnärens politisk har gjort den där samgången att hon kom till. Hon räfast jag sett den sändes då jag stod i Israel. Allt gott om Israel.
Men ett land som har så trobult vi att få oss nya marknader eier att bruka alla orskarna på röjna att släppa fram flera marknader så vi inte har alla edgen i en kurs som Axel tar sig. Men Israel är väl sagt att inte en stor marknad för och fiskvinna men det kan vara teknologi, det kan vara allt möjligt annat som är stor antydning. Säkert, men vi sluka kan fullföra så låt det korsna vi skulle sätta stånden sen i USA till vi visste att hammarsknaden måste vi utbygga. Vi måste bruka några orskar på hammarsknaden och vi nöjas affära och bygga upp flera marknader för att fiska och det är helt olycksaliga tro på ett land som täckner med stolarna. Det inte kan bruka så med ampo som under kjolstålån. Och det inte ska göra att samband lösningscheck överhöver inte. Jag vill bara häva att vi standa samman till att slika tropla stöver och jag inte byggvinn i okkar uttryck. Nu är det så att vinnan och marknaden hur överhåller och nu kommer landstyr och säger det är bättre. Det är väl bättre vi melda ut vid ena rött och jag vill gärna upplysa. Jag vet inte så osamt om detta som Otten säger Jan. Men det är tänkt nog vad stövant han att det var anståflockarna som stola och landstyrsmannen i hans har uppskott och medan det var samgångsflockarna som ville häva en strängare utgåva av oss ner och alltså inte troplare bara få samtyckt och attouch. Tack så. Alltså samtidigt vi nökna argumenten som Otten för fram just det gäller fiskvinnesamstarv. Hvis allt fiskvinnesamstarv säger upp allt. Som innebär att här först landet ser sin egna kvota, Ryssland ser sig alla som nästa större kvota kan mätta sin egna folk och fiska så några nya fiskar. Men Följa kan inte stanna som einaste land i Västerheim och hava av fiskvinnesamstarv i Ryssland. Ja, men det här är väl aldrig. Nej, här är inte nu. Hvis resten av Västerheim säger vi förlånger inte fiskvinnesamstarv i Ryssland nästa år. Så skulle Följa helst köra. Jag kan inte bjöa mig in i bøtten att de ökar så till läses hög. Men Följa var det einaste land i Heimen som är samstarv i Ryssland. För jag tänker ganska bältas inte från Björst här. Är det några annar som ska täcka till stie och så skulle vi följa efter, skulle vi reagera att latoina och agera. Ja, så vi färra åter till halda 25 februari, 16 februari. Så var landstyret uppe i Åtlandsnämnden och ville ha heimelfyra att vi skulle följa ES i ötten sanktioner som kört. Det bara heimeldom. Och en samt Åtlandsnämnd säger ja. Och vi är statsverk här i januarflasjonen, men nu ser det ut till en pastor samgången i Åtlandsnämnden och säger att nu tar vi några fyrvarne. Det här var halt och till. Vi ska inte få ett hål i till västerländska Mergemuren. Det är någonstans vi har för långre än ES. Så vi har ute i flera för när. Det vi att stäcka utflyttningen till Ryssland av matvaror. Och orsaken till vi säger till januarflasjonen. Det är att i 2014 så valde ta Ryssland leipa Krim, så valde Västerheimren att bojkotta Ryssland. För det var inte vi till bojkotten och Rysslands färra i åter via säga okej, vi bojkottar mätvaror från Västerheim. Det gör det till att följa. Ivet av marsna i Ryssland med andra från Island och norra och gör kontakt av tog. Och det har gjort sjuan. Men nu är stövant han att Ryssland till Lopia och Fransland dreper osäk folk och med stand här på ett. Tog jag vi för att säga så väl spelat levererar inte. Vi kunde inte förhålla fram med att bruka få kan fyramon av som är färre fram. Vi stäcka samman till Ryssland. Och det är skilje att det är nog så snilt att sitta vid trumfen i bakhånd och hitta att medan norra vill bojkotta av Kina tog att ta för masta sig att även kinesara Nobelprisen så får vi bättre utgång till att norra blir utjust. Vi får bättre utgång i Ryssland och bättre pris till att Ryssland bojkottar Island till isländska stjärnan säger att det är inte rätt att ta Krim landstyr säger inte är det inte alltså är det inte han lodren vid som lyder land skulle ha spela och trumfer bäst och få som mest på ur få som bästa pris med att linje lite och just om signalpolitik av olika slag. Först för jag säga att landstyret har teacher eller lagting har nu teacher en drastiskt arbetsstöd med närkande färre sömn har gjort. Vi har teacher en aktiva stöd i förhåll till att vi nu för in att bojkotta ett land till krutch. Det är för jag lagting ångande just för. Vi har inte bojkottat näka. Vi ser det så tätt helt i vers som Västerheimren ser det vers. Kvar är uttrycklig ting för att undantöjene som är ju i tajmon avtöknen som vi har gjort
täcka vid ösne vi och i okkara atök. Ja, men kvar Och tog mäter och vera så medicin framt. och mellan det tänker undantag. Ja, kvar Vi har en fyrtöke i Danmark som heter Novo Nordisk. Hon inne i Ryssland vi flera fabriker och tar begynt jag bygga ut i 2015. Tar byggt jag vet inte hur snägga fabriker det här, men tar gera i det medicin, alltså insulin till en 600,000 sjuksjuka patienter i Ryssland. Och Novo Nordisk har varit ute och sagt och i danska milon och det blir acceptera, det blir tidigt för goda vara att Novo Nordisk kan vara verande i som marknaden och kan bli vi att släppa framlöja till heter medicin till sjukfolk. Vill du så säga att det var skarpt? Är det inte ordan jag vill säga att sjukfolk skulle få sitt medicin? Eller skulle vi säga att nej, vad ska det att sjukfolk i Ryssland till skulle vi ta emot låt hej bara bli ordentliga sjuka såna sjuka. Du är det inte Novo Nordisk som ligger att tunna på det. Och i samma pakkan verir stafest att mätvöra undantidje. Vill du så säga att som vi utflyttar till Ryssland är mätvöra. Vill du så säga att det var skarpt? Att säga att vi tar mäten från ryssar. Vill du så här vi säga att det var spännande gale av Carlsberg att avmontera sitt verksamhet i Ryssland? Carlsberg var inne i Ryssland. Han säger här vid 20 miljarder och jag har stått lösen större tal. Var det skarpt affär i år? Och Torvalde Tandagen Zelensky hade ju morgonen som Zelensky helt röv 17-parten att färra ut ur Ryssland eller erklära att de skulle färra ut ur Ryssland. Jag hade större färre ut ur en. Tar har sett Bridgeröjnet till Söle och har avskrivat en större part och tog Vilnius där hötte. Var det skarpt? Men tar i här stadväck. Var det skarpt? Det är inte skarpt att färra ut Tjataimon. Så tar skjutja där gussi äta 90 etiker. Du tar skjutja det som 90 etik. Okej. Och det är 90 etiker som eisne driver tyckaraversk att inte att främja mera sanktioner än alla häst. Vi gör det samma som Västerheimer har samtidigt att vi skulle göra som Västerheimer. Vi fyllde att Heimon atökon som London i Västerheimer är blivit samt om att göra. Vi tar samma undantag som andra land har sagt galdande för de atöken som de sätter i verk. Låt oss lugga vänta åter till det som nu tog in hon gängkött. Lugga vänta åter till det som tog ta sig och du nämnde Jani Axel. Fiske varje samstarve är otroligt viktigt. Tog att det är stålarna som skulle handfäras rätt. Kvärt är det som samför till om att russiska fiskeskaparen under förrjon, förrske fiskeskaparen i Barentshavn är ordentliga borardicker. Ja, jag var inte från ordla boradiker. Jag var en august han fiskskapen och Barentshavn i boradiker. Så jag här fyllde man ISS. Och på sista fast att jag uppkör fisk en sporadiker löten till jag har några avtal i Santa London. Men vanten är ju att han att vissa tastar upp. Så för först landet så här att sätta en kvota. Och tack vare gott för en 4 månader på stottsikt för Ryssland att för fiska neckmar till att mätta så läkna folk och så fiskar ståna nyer så tappar på lång sikt. Då tog är samt att man ska så var kan du så är det skia fisken som sar upp. Men det säger bara som säger från någonting. Vi ser hinnerlanden göra det. Så kommer vi vid i färjan i stand ensamma och ha fisken samstar vi Ryssland. Det är viktigt. Björst. Tar vi ta oss om utländsk skip i färjan eller utländsk rejärrui i färjan. Tar vi ta oss om stora fyrtöger och rejärrui i färjan som får adgång till åkara tillfång i havnen. Sedan vi nå en stor kröv till där. Ta det kommer till borardikt. Ta det kommer till rapporteringar så vi kunde göra töl om utlad, dolching, oljenusle, allt möjligt. Sätter vi nå stor kröv till att vi rent faktiskt vet att gänger fyra sig ut i fälten och jocken? Alltså först vill jag säga att det kan ska vi mer till det som Axel säger. Alltså, verkligen i lötni är att en öliga stor pastor av uppkör fiskskapen är oborardicker. Det är ju inte en sandaland avtalen är här och det vill säga att det är en stor overfiskning långt nu. Häromfram så är det tonsne vi fiskar av torsk i Barentshavn är ju bytt om, alltså vi bytt om stora nökter uppkör fiskar för att få tonsne i Barentshavn.
Så hvis man tar som nyttig etikk og skal styre etter tog, så spurningen om vi, altså det ikke vi missa så redan här. Russland kommer ju eisne nå så gjør avtaler at krutje. Russland ver vånande at her på som kroin og Russland kommer vånande eisne standa vi hickfne och i hånd nu och inte så samstar vi lånt och det skulle vi kunna att han det frier atter. Till kröv till Raroi och där då så är så utlänningar kunna äga en stor parst för ska fiskvinne och ha ett lit vi akkurat kvar heser utlänningarna är aktiva och kvar där och kvar vi pengaströmmen färra tävligt havavich. Och jag tycker vi får ha det. Hvor tror du ikke på at her? Kunne vi ikke sette trader til at de som skulle være og virke her? De skulle ha navnsnevnelse og ikke bare eita skuffeselskap A, B, C, D, E. Vi kunne godt sette trader, men det vi da ser vi tar några fyrtökon som här utländiga är stora pass så har vi sett omkrat de har varit involverade i äggfle IVA som vi skiftar ner i Namibia och Erastani och ner i Kongo och allt möjligt och det är snacka vi klarar att fylla upp och ha ett lit vi det har vi ju eisen säga tog är också politiska stöva utlänningar skulle inte äga försk fiskvinne och vi skulle ju inte kunna sätta trader till öll som får kvoter men jag bara hur säga att nu tar ES för efter oljen nu vill avveckla det emot till ES ta alltid att börja vara en parallell till och fiskeutlåtning till ES som ju i stora mån långa stäcka vi och ta alltid vi skulle göra upp i oss själva vi så bänken för att skala vi i skiftene vid Ryssland att vi vill jalta att han prisen det att komma i ånär till en öle stor parste av Västström och kanske flera atterlig framåt. Ja, vi fick ett tecken från västen om att här är inte något sant efter tumaglasen. Nej, och jag bara lukka av runt av vi säga att vi skulle inte stanna här och läta som om att heter einfalt. Jag har bara det mitt främsta ingenjör till att man klarar på listan standa samman men det kräver verkligen att man gör ett otroligt gott arbete för att samla tropparna och så melda ut vi ena rött om att följer alltså stolar Ukraina och inte Ryssland och sånt ström. Ja, har vi en spårning efter och han fär till varje Axel han fär till landstorsmannen åtne nu ta vi en nutcher ES patch över samtyckter Vi har hört ett oljefälla vi är ute och ser att det säljer cirka 300 miljoner kronor i olja till russisk skip. Är det som vi skulle kanske lägga och efter först att nokta att sälja olja till russisk skip? Är det vi tar så ombord det. Det är flyr av för eller flyr förhåll som ger sig galdande. Jag spurte om oljerna. Jag spurte om oljerna. Ja. Ståan han att i 2008 eller nutje här alloj kom det in i sakman och vi skulle ha russisk skip till i havn i Färjö. Och en av de årsöken som vi inte för att få russisk skip i havn i Färjö för att kunna ha bara ett led vi 1000 gånger för sig. Men effekten ösne att det som gick för sig ut i öppna havet, nämligen att russisk skip bunkrava och vi hörde och gjorde att någon hända dagen att var det har 4000 kubikmeter eller också så som russisk skip brukar om av olja, det blev bunkra och omlasta ut i öppna havet. Här var det ofta kom ofta för att det var ohapp som gör så det är bättre att få det in och så sälja dem oljerna här och landet. Vi hörde för omkvarvet och är det en fördel att vi har det här inne vid land så har vi kontroll av att det inte är näka som dolkar och här ja, tack. Tack, vi hörde eisene här fyra vörn som hever etterlid vi fiskeskap någon säger att det inte maktar vi att ha etterlid vi tar mot russiska lasten någon så tar man kanske just några investeringar och att etterlid rent faktiskt virkar men är färre hiane att säga tusen tack för det åtne skolum själv tack Axel V. Johannesson tack och Björn Samuelsen och så för jag att tacka för med Eisne och inte minst för att så många av tyckon tumte jag komma ner i det och Eisne tyckon är hemma tack för